Hej och välkomna, och idag ska vi gå igenom ukulele. Du har nog noterat att det finns lite olika size. Jag sitter och håller i två storlekar här. Det här är någonting som heter sopranukulele. Och då är de så här små. Sen så ska det finnas någon form av konsertukulele som är någon form av mellansize mellan de här. Men jag ska gå igenom på den här, för den låter lite roligare, och det är en tenorukulele. Vilken ukulele ska man välja då om ni funderat på att börja spela? Och det är väl tycke och smak såklart. Jag kan ju se en praktisk poäng i det här, låt mig visa. Att spela på den här lilla för mig är oerhört svårt med mina jättehänder här. En man som jag, 1,90 lång, schysstare och enklare med den här. För då får ni en plats. Det är lite gitarrkänsla. Lättare att få plats med fingern helt enkelt. Den här har 4 strängar. Precis som... vad skulle jag ha sagt? Den här har alltså 4 strängar. Om ni googlar så märker ni att den är ofta... Alltså att folk säger lite olika här. Vi menar att det vanligaste är att den är stämd G, C, E, A. Och en egen komponerad ramsa här från teamet. Mickes dotter som startade och sen så kompletterade. Grodan. Eftersom att gitarr också har mitt någonting med grodor, så kör vi grodan. Cyklar. Endast asfort. Det går inte att komma på något bättre. Vad kan man ha en ukulele till då? Ja, man kan spela melodier, såklart. Kan man göra om man känner för det. Det kanske vanligaste skulle jag påstå, det är att man får den här lilla Hawaii-akkorden som låter lite roliga. Det här är då band, kallas det. Och för varje band, om ni vill ha lite musikteori liksom på kuppen, så blir det liksom en halv ton upp, heter det. Så jag spelar den här tonen på asfortsträngen, det vill säga A. Och så trycker jag ner här på första bandet, så blir det en halv ton upp. Ett as. B, C, sis. Och så vidare. Häng med på mina lektioner nu. Och så vi lägger upp nu ett gäng ackord som är väldigt användbara. Och så går vi igenom en enkel sång som jag föreslår att man kan börja med. Som är lite kul. Sådär. Tack för att ni tittat. Prenumerera gärna på kanalen. Och bli medlemmar. Kul att ni tittat. Tack så mycket.